Välkomna till restaurang Hantverket och ett vinteravsnitt av Årets Kock Talks. Ett program där vi dyker ner i frågor som är viktiga för vår bransch. I dagens avsnitt ska vi dyka ner i de förestående prishöjningar som kommer ske under 2022 på råvaror bland annat. Vi har bjudit in Karl Eckerdal, chefsekonom på Livsmedelsföretagen, som ska få berätta lite mer om vad man ser framför sig. Välkomna! Hej och välkommen till Årets Kock Talks, Karl Eckerdal. Tack så mycket. Du, på Livsmedelsföretagen så har ni gått ut och flaggat för att det kommer ske prishöjningar här nu under 2022. Och du har också sagt att vi står inför en perfekt storm. Kan du utveckla det? Ja, det kan man säga. Den perfekta stormen har redan inträffat i väldigt många delar. Och vad det handlar om är att när du producerar livsmedel i Sverige eller i andra delar av världen för den delen, så har alla delar av tillverkningen egentligen ökat i pris. Alltså kostnaderna för råvaran har gått upp kraftigt, kostnaderna för förpackningsmaterial har gått upp kraftigt, kostnaderna för transporten har gått upp kraftigt och sist nu mot slutet av perioden kostnaderna för el som krävs vid produktionen har gått upp kraftigt. Så i alla delar så möter livsmedelsproducerande företag väldigt stora kostnadsökningar. Mm. Så det är det som är stormen. Just det. Och är det så att man kan se någon skillnad på att det är en speciell typ då av råvaror, livsmedel, där det här står extra hårt och några områden där det kanske inte står lika hårt? Jag skulle vilja säga att det är lite olika grader i helvetet. För det är egentligen som man skulle kunna uttrycka det från ett producentperspektiv. Om man står lutar sig väldigt mycket mot animalisk produktion eller om man är väldigt beroende av cerealier vid produktionen. Så är det klart att, men över hela linjen möter man väldigt tydliga kostnadsökningar. Sen har jag liksom inte på procentenheten hur stora skillnaderna är. Men. Mm. Det finns ju personer som menar att delar av det här också kan kopplas till klimatförändringar. Man ser att torka eller översvämningar har haft en påverkan. Vad är din tanke där? Jag delar ju den uppfattningen till 100%. Vi såg ju 2018 i Sverige när vi hade en rekordhet sommar med torka som slog ut stora delar av de svenska skördarna. Och man också fick panikslakta kreatur runt om i landet för att man inte hade tillräckligt med foder. Och det här har ju gett följdeffekter på utbudet av svensk nötkött, inte minst nu några år senare. Så att ja, svaret på den frågan är ju solklar att den globala uppvärmningen påverkar utbudet. Och det varierar över år naturligtvis hur det slår regionalt. Men det lär vi få leva med inom överskådlig tid. Kan det vara så, nu nämnde du ett par faktorer som har påverkat eller bakomliggande till de här prishöjningarna. Vi pratar om transporter, elektricitet med mera. Har vi eller har branschen blivit för beroende av omvärlden? Det vill säga att vi är alldeles för beroende av vad som händer utanför Sveriges gränser? Ja, det kan man ju filosofera kring såklart. Vi har ett stort utlandsberoende i Sverige när det gäller all tillverkning inom alla industrigrenar. Så är vi beroende av att dels att kunna importera insatsvaror men också nummer två att kunna exportera det vi producerar i Sverige ut i världen. Det är på så vis som vi har byggt det svenska välståndet. Och livsmedelsindustrin skiljer sig väl till stor del från övrig industri på det viset att mycket av det som produceras här i Sverige, det säljer vi här. Det mesta faktiskt. Men samtidigt är det så att svenskarna har fått smak för det importerade. Så att 50% av det de köper i butikerna är importerat. Men sen är vi ju också beroende av att importera insatsvaror. Kaffebönor, sojabönor. Mycket av det som vi inte har väder och vind för i Sverige för att producera. Det måste vi fortsätta importera. Samtidigt är det så, det är klart att långsiktigt så är det ju, vore det ju önskvärt om en större del av det som vi producerar i Sverige också kan produceras med svenska råvaror. Mm. Det är ju någonting som vi inom livsmedelsindustrin önskar oss. Men det är en lång väg att gå. Mm. Men om du tittar in lite då i kristallkulan, vad tror du vi pratar om för svenska råvaror från ditt perspektiv? Ja, men jag tror väl att mycket den här underliggande trenden där vi kanske går mot mindre animalisk konsumtion, alltså konsumtion av nötkött
då kött överhuvudtaget och kanske mer mot alternativa proteinkällor som bönor och annat. Där tror jag att Sverige har goda förutsättningar att hävda sig i konkurrensen. Att vi har komparativa fördelar i odling av ärtor och bönor och av andra slag så att säga. Som också då kan förädlas i ökad utsträckning inom livsmedelsindustrin. Och på så vis vinna marknadsandelar. Mm. För jag tror att i framtiden så kommer vi att äta mindre kött och då har vi goda möjligheter att hävda oss i Sverige. Mm. Vad är det som krävs då för att vi ska kunna snabba på den processen och den omställningen? För att öka vår egen självförsörjningsgrad? Men det är ju flera delar i det såklart. Det första är ju att svenska konsumenter måste rösta med fötterna, helt enkelt köpa med sig mer svenskproducerad mat. Mm. Det är ju grundvillkor nummer ett. Det som säljs ute i butikerna är ju en reflektion av vad som efterfrågas. Och det är det som svensk dagligvaruhandel agerar på. Men sen måste ju svensk livsmedelsproduktion såklart ha ett väldigt starkt erbjudande. Mm. Och det måste också vara konkurrensat prissatt. Så att både utbud och prissättning är ju väldigt viktiga variabler för att vinna slutkundens gillande såklart. Med de prishöjningar som ni nu flaggar för, hur tror du att det kommer att slå? Kommer det slå mer mot foodservice-delen eller detaljhandeln eller kommer det vara lika över hela? Ja, men det är klart att övergripande så tror jag det kommer slå brett. I alla led så kommer man som leverantör behöva få ut ett högre pris mot alla sina kunder. Sen är det klart att är du en stor jätte på dagligvarusidan framförallt så har du ju bättre möjligheter att förhandla dig till ett något lägre leveranspris. Men underliggande så är ju behovet hos leverantörerna så pass stort att man måste få ut ett ökat leveranspris över hela linjen. Sen varierar det då något på procentenheten möjligtvis. Mm. Vem tror du i slutändan kommer få ta då, om man säger så här, smällen för den här prisökningen? Var kommer man? Nej, men svenska konsumenter måste ju vänja sig vid att betala något mer för sina livsmedel. Som det har sett ut hittills i år så har vi faktiskt haft en utveckling där priserna har gått ner jämfört med samma period året innan. Och det är ju mot bakgrund av den utvecklingen som jag precis har beskrivit där kostnaderna skenar för producenterna. Så är det någonting som rimmar väldigt illa då att konsumenterna inte har märkt av det här alls egentligen. Och utan det kommer ju med väldigt stor eftersläpning att synas inte minst i svenska livsmedelsbutiker för det finns ett stort behov nu bland leverantörer att få upp priset med 5-10% i enskilda fall. Mm. Och hur ska man motivera det då mot slutkonsument, tänker du? Ja, men jag tror att de flesta slutkonsumenterna är ganska upplysta och tar ju del av rapporteringen. De flesta vet om att elpriset har fullkomligt chockökat. Under de senaste månaderna har de ju 10 gånger så höga elpriser i södra Sverige som vi är vana vid. Så att det här kan inte komma som en överraskning för någon egentligen. Att överlag så har priser rört sig i fel riktning ur ett konsumentperspektiv. Och det innebär att förståelsen tror jag finns redan där ute. Det handlar väl mer om att det blir så stor eftersläpning från att man rapporterar de här ökade kostnaderna för energi exempelvis tills att det syns ute i livsmedelsbutiken. Mm. Det går ju upp till ett halvår eller ännu mer innan det verkligen syns. Mm. Ulf Johansson, handelsexpert vid Lunds universitet, han säger att han tror det här är bara i början på den här prisökningen och utvecklingen. Vad tror du? Ja, jag tror att det är lite olika skäl. De här skälen som jag har motiverat en prisökning med är ju mer av kortsiktig karaktär, det vill säga ökade leveranspriser, ökade priser på förpackningsmaterial och ökade elpriser. Förhoppningsvis är ju det av någorlunda tillfällig karaktär, det vill säga när utbudet globalt av transporttjänster och förpackningsmaterial bättre möter efterfrågan så kommer förmodligen också priserna att röra sig ner igen. Så att men det här med långsiktiga trender, om man talar om den, då är det nog mer att då har vi en global uppvärmning som gör det allt svårare att planera för produktionen av olika sädesslag runt om i världen samtidigt som jordens befolkning växer väldigt kraftigt. Och de här två motverkande faktorerna såklart kommer att
förmodligen leda till att priserna på råvara långsiktigt kommer att röra sig tydligt uppåt. Mm. Det får vi nog räkna med. Och hur vi sen hanterar det blir den stora frågan. Och det är inte jag expert på något sätt, tyvärr. Det här är ju en bransch som ju är känd för att ha ganska låga marginaler. Och nu pratar vi här då om en prishöjning på råvaror. Vad har du för rekommendation eller råd att ge oss i branschen nu inför 2022 och de här prishöjningarna som det flaggas för? Ja, ett råd skulle nog vara faktiskt att se till att föra vidare egna kostnadsökningar mot slutkonsumenten, nämligen restauranggästerna. Jag tror att betalningsviljan i största allmänhet är väldigt god. Det finns väldigt mycket pengar i svenska hushålls plånböcker. Och jag tror inte man ryggar för en 5-10% prisökning när man väl har kommit in i och satt sig ner vid ett restaurangbord. Utan, och det finns, som jag nämnde tidigare, en grundläggande förståelse för behovet av prisökningar eftersom ingen har kunnat undgå den här utvecklingen vi nu upplever, där elpriserna ökar, där distributionen blir dyrare och så vidare. Så att, det är mitt tips. Sitt inte och håll och absorbera egna kostnader utan för det vidare till konsumentledet, till restaurangbesökarna. Mm. Karl Ekedal, chefsekonom på Livsmedelsföretagen. Tack för att du kom till Årets Kock Talks. I nästa avsnitt så ska vi prata vidare om det här ämnet, men då med två nya gäster. Då besöks vi av Nina Wahlgren Gill, kommersiell direktör på Menigo, och Andreas Hedlund, krögare och vinnare av Årets Kock 2002. Syns då!